morgon! Idag är det en ny dag. Jag har inte filmat på länge. Den sista videon, om ni minns, så var jag ju rätt sjuk. Men jag mår mycket bättre nu och jag tänkte att det är hög tid för en ny video. Så här är vi nu. Idag är det tisdag den någonting juli. Och jag tänkte att jag ska göra en sminka mig som. Och jag ska följa en video av NikkiTutorials. Men inte en vanlig sminkvideo utan en sminkvideo där hon sminkar om sig till en Bratz-docka. Ni vet de här slags Barbie-dockorna med stora läppar och stora ögon. Så ska vi göra idag. Men jag tänker att jag fixar min bas och mina ögonbryn off cam som vanligt. Så ses vi sen. Så, jag är tillbaka. Nu så har jag gjort min bas som ni kan se. Jag vet inte om ljuset är för... Det var inte för starkt. En vanlig bas och haft på lite ögonskuggsprimer och fixa mina bryn. De är inte lika idag. Det här brynet gick bra. Det här fick lite bumps and turns. Men jag jobbar med det jag har liksom, så blir det nog bra. Så nu ska vi gå in på ögonskugga, ögonen helt enkelt. Och det är det här som jag är mest nervös för. För den sminkningen som Nikki kör är väldigt mycket av allt. Jag är lite rädd faktiskt. Men jag hoppas att jag ska klara det någorlunda bra i alla fall. Så att jag inte behöver skämmas sen och kanske inte ens lägga upp den här videon. Okej. Men jag tror att det blir bra. Det blir en lite regnbågslook igen. Fast inte på samma sätt. Så jag hoppas att det är okej. Men vi kör. Okay, so I feel like it's been like 3 hours, but ta-da! I can tell you already that I'm absolutely living for it. So now I'm going to show you how to do it. Så hon har ju redan gjort ett öga färdigt. Base, but this is in a different color than I usually use. This is in Ska the jag göra color där? 1. And using a sponge, I'm just going to tap this onto my lid and crease area. Klarar jag det här så är det bright lights palette by Pinky Rose, and just look at all these colors. Jag har redan primat mina ögonlock så jag gör inte det. Vi ska se vilken färg hon börjar med. Jag tog med några paletter här och se vilken det blir. So when you look at your crease and you kind of divide it in thirds, this is like the inner third. Little by little, I'm just going to distribute that color and we'll focus on blending later. So softly placing it right there, all the way towards the inner portion, almost hitting like the nose line and going up. It's all about that extremeness today. Then on a very similar brush, I'm taking Dreamsicle, this sort of like center here, because we're adding yellow later on. So kind of continuing right here, defining our new crease. Right there. And then once you reach the end of your eye, you kind of want to swoop it up towards the tail of your brow. Right here. And that will make for a perfect blend later on.
For the yellow in the center, I'm going in with this beautiful bright yellow right here. Swoopy swoop. Where am I? This is Lit Och så from hon that sen. same palette. Hon tog en gul emellan. Another very like small detail pointer blender brush. This is a Morphe M507. Just placing that right on there. And you kind of want to wiggle it back and forth between the pink and that orange to make it a nice little mesh. And then we're also just going to buff that up, almost hitting our brow. Just a warning that this look is going to look like a total mess until the very, very, very end. So now, once we have this explosion of a crease going on, it is time for the purple wing. Now, the purple wing in the end is not as intense, but we need it for structure. I'm taking a Morphe M456 brush and dipping into the purple of the palette. And I'm placing this onto my outer corner. Jag kommer nog lämna det där och så kommer jag gå vidare på det lila som hon är inne på nu. En galen lila vinge. We're going past the brow. It's gonna look crazy, I know. Don't worry, don't freak out. Now we're just softly gonna intensify that and buff and blend it out. So I'm gonna buff it into that orange here, make it one, make them friends. Now picking up a Zoeva 228 brush and taking the pink, and I'm just softly gonna blow that out a bit more on that inner corner. You know how I love to drag that inner crease color into the front of my brow. So today, even though I'm a Bratz doll, I'm doing it too. Now remember, I did warn you, it's gonna look like a mess until it all starts coming along. Now that we have this, we're cutting the lid. So I'm going in with my favorite cut crease maker brush by Nebula Cosmetics. I pick up some more of that P. Louise base and I just start dragging in my lid shape. Now I'm going very high up because I want to be dramatic. And by stamping the brush flat against the skin, you're sort of creating the shape with your brush. Hon har ju ett litet annat sätt. I'm dipping into another pinky rose palette. This one is called Obsessed. And I take the color Fresh to set the inner part of my lid. I also want to be applying this using a padding lägger den på you don't want to drag because then you're basically going to scratch at that base that you just applied so quickly. So tap that color on top. Då vill man inte vara med. A magnet on top of it. Now that same palette has a shimmering neon yellow. It's called Stay Golden. I'm applying that right in between the purple and the sort of shimmery light color to create niceness on the eyeball. Hon använder gul igen. Och jag har bara en gul så jag kommer köra på samma gula. There's no going back. Like maybe before you cut the crease there was going back, but right now there's no going back. You might as well finish. Now it is time to create our wing. So I'm taking a black liner. Jag vet inte hur jag ska göra. Jag har en vanlig Isadora. Jag har en NYX. En till från NYX. Avkliaren är så. Jag vet inte om jag vill liksom köra på waterproof direkt. Det är lite scary. Okay, are you still there? Are you still breathing? Okay, take a breather. Okay, calm down. Calm down, you got this. Don't cry, don't cry. You're gonna mess it all up. You got this. Åh, nej. Nu ska vi göra en sån jävel. Okay. We're doing amazing. You're doing amazing, sweetie. Okay, so on the other eye and on the inspiration pick, there was green. And I tried to do that, look like crap. So we're just gonna act like there's no green up in here. Like that's just shadow. And I'm just gonna pose like this a lot so you don't see the green. But we're not doing the green on the other eye because it was a mistake. I flopped. Now it's time to create that ultimate iconic Bratz inner corner. Pull a brown liner from my inner corner down and then back to my lower lash line, and that's gonna create this like sort of new inner corner, and that Bratz like, hello sexy. Okay, so that is the out. I'm gonna leave it like that. Now I'm going to apply the shadows right here
to sort of make that new inner corner look like it's supposed to be there. For that, I'm picking up the Obsessed Pinky Rose palette again and taking the color No Fear. Hon tar orange here. och lägger där. So you want to treat that line as if it's your new inner corner. Det kanske var en lite stor borste för det. These palettes are ändamålet so much man fun. Really gonna add that depth. Något sånt där. Och sen så ser det ut som att de tar en röd brun. Men det har jag inte, så jag tar en vanlig brun. Jag har en mörkbrun. You know, so this really isn't the time. Jag har några andra liksom orangea nyanser, men de är så jävla you know, and I just want to put it out there that if you're watching this så vi tar en brun. Makeup and you're about to attack the keyboard, letting me know that this is too much. Honestly, save yourself the 20 seconds of your day and move on, because like honey, look, this is not natural. We all know it. All right, this is optional. You totally don't have to do this because I have to dip into another Pinky Rose palette to actually do this step, but they have this beautiful sort of like hunter green. It's called Discreet, and I just want to försöker påminna mig själv om att det här är en Bratz look. Försöker liksom också tänka att jag inte ska gå ner här som jag gjorde som är innan. Lite grönt. With this challenge, we're playing with color, we're playing with a little bit of drag. It's extreme. This is everything the makeup community needs right now. I'm now just going to take a liquid white liner. Use any that you have laying around to fill in the new inner corner. Jag ska ta en and then believe it or not, it's time for lashes. Now lashes are totally optional. I'm gonna cut up a couple of drag lashes that have these like super long spikes, and I'm just gonna plant them like randomly to give this like flirty Bratz look. So I'm just gonna do that. Och nu så fyllde hon i de nya inner corners, ögonvrårna, med vit eyeliner. Jag har inte flytande vit eyeliner, men jag hämtade en vanlig vit eyeliner. Också från NYX. It was when I recreated an Adore Delano RuPaul's Drag Race look, and this jag hittade ett par massiva fransar som jag tror kommer passa looken. Så jag sätter på fransar och så kommer jag tillbaka. Jag är tillbaka. Är ni redo för det här? Jag tror inte ni är redo för det här, men är ni redo för det här? Alltså fransar gör allt, eller hur? Jag tog ett par riktigt rejäla fransar som är lite längre i yttre ögonbryn. Men alltså det är så snyggt. Är det inte? Jag känner mig lite som en sån här seriefigur. Det är inte så konstigt eftersom vi ska bli en Bratz-docka. Men holy shit. Alltså, I like it. Nu ska vi köra på läppar. Och vi kör en nude läpp, säger hon. Så vi gör väl det. Ska jag börja med lip liner. Eftersom vi ska vara en Bratz-docka så får man ju overlina en aning. Ja, hon har en lite mörkare lip liner, men jag hade inte så många. Eftersom jag inte brukar använda dem så ofta så har jag inte så många. So I am gonna fade the lip pencil in on the bottom lip a bit, but on the top as minimal as possible. Tar vi lite. Then for lipstick, I'm taking a dive into Flirt by Morphe. And then of course a super frosty glittery gloss, and this is by J. Cat, and this is a Lip Tonics Extreme Shimmer Topper in the color. Läpparna blev inte så nude, men all right, I'll be right back. I'm transforming into my outfit and my wig, and I'll be right back. Oh my god. And that, guys, concludes today's Bratz makeup challenge. I cannot tell you how much fun I had. Like, oh my god, the transformation. Och hon är klar. Hon fixar ju peruk och sånt, men det tänker inte jag göra. It brought me back to my youth. It brought me back to all those memories of playing with my Bratz dolls, and now I actually skulle jag kunna göra en annan video, men jag har inte förberett mina peruker, så är det något som ni skulle vilja se andra videos så får ni gärna se till. Nu ska vi ta ur mina hårspänn.
Thank you pennen. so much for Mina watching. trötta I hope you hårspännen. enjoyed. If you really did enjoy it, then please don't forget to give this video a big thumbs up and subscribe to my channel for more. Thank you so much for Hår lever watching. sitt egna Love lilla you, liv. and hopefully I will see you guys on Men the sådär next då hörni. Det är klart, jag är klar. Vad tycker ni? Jag ser inte ut som en Bratz-docka, men det blev ju en ganska söt look ändå. Eller? Ser jag ut som a bajs? Som sagt, det är en väldigt extravagant look, minst sagt. Men alltså den är ju kul, det händer någonting, det är färg, det är vavavum. Om vi tar i lite mer solljus så kanske ni ser lite bättre. Ja, så här ser det ut. Och alltså, jag måste säga att jag är nöjd. Det här är ju liksom min första cut crease som jag är nöjd med. Jag har testat att göra det innan, men det har alltid skitit sig. Nej men alltså jag är nöjd faktiskt. Det är inte lika mycket färg kanske, eller lika mycket allting som hon gjorde. Men hon har några år erfarenhet på mig. Men alltså min bas är fin. Alla färger är fina. Tycker jag. Jag tycker ändå att jag gjorde ett bra försök. Och jag har inte gjort video på länge. Och det var så kul att leka med smink igen. Så jag bara kände att jag var tvungen att göra något färgglatt. Ja. Och jag börjar verkligen gilla mitt hår nu också. Äntligen. Jag är lite trögstartad. När man går från blond liksom till naturligt igen. Så ja, då kan det vara lite mixade känslor. Men ja, nej. I'm not mad at this. Och de matchar mina örhängen, såg jag nu. Kul. Ja, jag sätter på en sån här 90-tals choker också. Men ja, det här var allt för den här videon. Tack så hemskt mycket för att du har kollat. Och lämna jättegärna en kommentar vad du tyckte. Och gärna om ni har något tips på någon annan som ni vill att jag ska sminka mig som. Ja. Ta hand om er så ses vi i nästa video. Hejdå!